Det är lite pinsamt att jag inte har en channel trailer på mitt YouTube-konto. Så det här får bli en slags beta channel trailer. Och den behöver jag nu för jag tänkte att jag skulle sätta lite fart på mitt YouTube-konto. Jag träffar ju så sjukt mycket spännande människor så jag tänkte att jag skulle intervjua dem, spela in när de står på scenen, försöka få dem att säga lite smarta saker. Och för att supporta det så kan du väl gå till youtube.com/jardenberg och välja att prenumerera. Jag har bara 45 prenumeranter nu, det känns ju lite ynkligt. Så att om du dyker in där och klickar på subscribe så ska jag se till att det snart kommer en bättre channel trailer. Men framförallt ska jag se till att det snart kommer riktigt, riktigt bra material här. Okej? Okay?